Jag heter alltså Maria Örstedt och tänkte prata lite idag om högskolestudenters lärstrategier på temat hur vi skapar en stimulerande lärmiljö. Och det tänkte jag göra utifrån det resonemang som jag för i den avhandling som jag la fram här i höstas. Och jag tänkte berätta lite om tankarna bakom varför lärstrategier kan hjälpa oss att förstå studenters lärande och hjälpa oss att förstå hur vi kan skapa miljöer för den typen av lärande som vi vill generera på de här olika kurserna eller kursmomenten. Jag tänkte koppla det resonemanget till visa några av de resultaten som jag presenterade i min avhandling och studierna som jag gjorde där. Och också koppla det till den här praktiknära situationen. Den här praktiknära verksamheten. Det som vi håller på med varje dag när vi försöker skapa goda villkor för lärande för våra studenter. Jag har en bakgrund som ämneslärare och har jobbat som ämneslärare på gymnasiet och komvux i många år innan jag började verka inom högre utbildning. Jag började 2011 inom högre utbildning. Och jag har alltid varit fascinerad över just det här lärandet och det här, hur det här lärandet går till egentligen. Vad det är för någonting, hur det går till. Och jag har varit speciellt intresserad av vad jag som lärare kan göra för att påverka, kanske styra eller åtminstone stimulera det lärande som sker i de grupper som jag möter på olika sätt. Och det här kan man naturligtvis lära sig mycket om. Och det är klart att det är många saker som påverkar vilken typ av lärande som sker i ett klassrum eller i en undervisningssal som den här eller hemma under en kursgång. Men som lärare så har jag varit allra mest intresserad av hur lärmiljön påverkar det här lärandet och vad jag som lärare kan göra för att påverka de här studenternas lärande. Givetvis finns det andra saker som också kommer att påverka vad de lär sig för någonting. Men mitt huvudintresse har varit ett lärarperspektiv, eller vad kan jag göra åt studenters lärande? Och det var i det sammanhanget och i den sökandet utav den typen av kunskaper som jag stötte på det här med lärstrategier och den forskning som finns om lärstrategier. Och för mig så var det här ett bra instrument, ett bra teori, gav en teoretisk bakgrund till att förstå vad det är som händer i studenters interaktion med lärmiljön och hur det påverkar deras lärande på olika sätt. Och när man pratar om lärmiljö så måste man ju vara medveten om att eller hur man ska definiera lärmiljö. Och i det här fallet så definierar jag lärmiljö väldigt, väldigt vitt. Alltså det handlar dels om vad man ska lära för sig för någonting, själva ämnesinnehållet. Det handlar om den fysiska miljön som står till buds, hur klassrum är uppbyggda, vilken typ av teknisk utrustning inte minst som vi har till vårt förfogande. Men som sagt, mitt huvudintresse det handlar ju om vad jag som lärare, hur jag som lärare kan bygga upp min undervisning för att styra eller stimulera olika typer av lärande. Och det handlar naturligtvis om fördelningen av lärarledd eller studentcentrerad undervisning. Vi har hört lite i de här
grupperna på förmiddagen. Det handlar om examinationsformer. Spelar det någon roll om jag ger en salstenta eller om jag gör en hemuppgift? Grupparbeten, vilken roll spelar det? Liksom om jag arrangerar grupparbeten inom ramen för min kurs och så vidare. Allting som har med den undervisningsmiljö som jag kan påverka som lärare. Man kan säga så här att jag är intresserad av det här ur ett lärarperspektiv, ur ett väldigt praktiskt pedagogiskt perspektiv. Men för att förstå hur det här hänger ihop, hur lärmiljön och lärande hänger ihop, så ger det lärstrategiska perspektivet ett studentperspektiv. Alltså jag vänder på det hela och tar ett studentperspektiv för att förstå vad jag som lärare kan göra åt det här. Och de här begreppen har ni säkert stött på tidigare inom olika typer av pedagogisk forskning. Det man har sett i studier, olika typer av studier som har bedrivits i Sverige och i olika delar av världen på olika nivåer, inom olika ämnen och olika studenter. Har man sett att när studenter tar sig an ett studiematerial eller en uppgift, en kurs, alltså när studenter börjar plugga på olika sätt, så finns det två dimensioner i det här studenternas sätt att ta sig an studierna som kommer igen i olika lärmiljöer och på olika nivåer i olika kulturer. Och det är dels det man brukar kalla för en ytinriktad lärstrategi och det man brukar kalla för en djupinriktad lärstrategi. Och studenter som har en ytinriktad lärstrategi, de är ofta fokuserade på att försöka lära sig ett visst material utan till. De vill lära sig det här materialet därför att, inte direkt för att de är så jätteintresserade kanske i första hand, utan för att kunna klara till exempel en tenta eller en uppgift för att få godkänt på den här kursen. De här studenterna drivs ofta av de här yttre motivationsfaktorerna. Och det är inte sällan man frågar de här studenterna om vad de tycker om sitt pluggande och lärmiljö. Att de tycker att det är lite meningslöst, de förstår inte poängen riktigt. De har svårt att sätta samman den kunskapen och få en helhetsbild. Det blir som fragment av kunskap. Det är en typ av, jag ska säga, en dimension av studenters sätt att ta sig an sina studier som har kommit igen. Den andra dimensionen kallar man då för djupinriktad lärstrategi. Och här möter man ofta studenter som är otroligt intresserade av det här materialet eller den här kunskapen, den här kursen, det här ämnet för sin egen skull. De drivs av en ambition att försöka förstå vad det här går ut på egentligen. De försöker gärna relatera ny kunskap till gammal kunskap. De förhåller sig ofta ganska kritiskt till det man försöker lära sig. De ägnar mycket tid åt att fundera på de här sakerna, även när de inte sitter i ett klassrum eller när det är ett prov som hägrar. Det som är intressant med det här ur ett lärarperspektiv, det är att det finns inte studenter som antingen är utinriktade eller är djupinriktade. Utan studenter tycks vara mer eller mindre yt- och djupinriktade i olika lärmiljöer, i olika lärsituationer. Och det här blir intressant som lärare, för om det finns en variation i studenters sätt att ta sig an sitt lärande, då finns det ju också en möjlighet för mig som lärare att påverka studenter i olika riktningar mot antingen ytinriktad eller en djupinriktad lärstrategi beroende på vad jag vill att de här studenterna ska lära sig.
För om man ställer frågan, vad är det egentligen som är bäst då? Är det att studenter är ytinriktade eller är det att studenter är djupinriktade? Kan man säga så här, ja, det beror på. Det beror på vad de ska lära sig för någonting, hur vi ska mäta den här kunskapen och när vi ska mäta den här kunskapen. Är det så att du ska ha ett test på där du ska kunna definiera olika begrepp? Du har 2 timmar på dig att lära dig de här begreppen. Då är det inte alls säkert att den djupinriktade lärstrategin är den bästa om du vill prestera i den typen av test. Utan då kan det vara olika kombinationer av lärstrategier som är lämpliga i olika sammanhang. Det som är intressant när det gäller högre utbildning kopplat till lärstrategier, det är att den typen av kunskap som vi ofta skriver in i våra kursmål, den typen av kunskaper som man, när man tittar på kunskapshierarkier, bedömer som högre kunskaper, alltså förmågan att kunna analysera eller kritiskt granska ett material, att kunna se likheter och skillnader, att kunna bygga upp det här till kanske till ny kunskap till och med. Den typen av kunskap, den gynnas av en djupinriktad lärstrategi. Vi har också sett att studenter som där vi försöker plocka fram kunskapen vid ett senare tillfälle. Alltså du kanske läser en kurs, du har en tenta direkt efter kursen och sen så får studenterna samma typ av frågor vid ett senare tillfälle. Då kan det vara så att det beror på vad den här tentan mäter för typ av kunskaper. När man kan se att liksom om det kommer ett prov eller en kunskapskontroll som är mer faktaorienterad direkt efter den här inlärningen, då kan det faktiskt vara rätt bra att vara ytinriktad för att prestera på den tentan eller den uppgiften. Kommer det frågor som är mer av analyserande karaktär, då är det bättre att vara djupinriktad. Men det som är intressant är att om du har då den här kunskapskontrollen lite senare, så visar det sig att de som har en djupinriktad lärstrategi, de behåller sina kunskaper längre. De presterar bättre vid ett senare tillfälle. Även på den typen av faktakunskaper som de ytinriktade studenterna presterade bäst på vid tidigare tillfälle. Så det verkar dessutom som att djupinriktad lärstrategi får studenter att komma ihåg saker under längre tid. Och jag säger det tredje argumentet för en djupinriktad lärstrategi inom ramen av högre utbildning. Det har att göra med det vi kallar för transfer. Alltså att man kan använda de kunskaperna som man har tillägnat sig i ett sammanhang i ett annat sammanhang. Och där finns det också forskning som tyder på att djupinriktade studenter är bättre på att använda sig av den här kunskapen som de har fått inom ramen för en utbildning när de väl kommer ut i arbetslivet. Så av den anledningen så kan man säga att djupinriktad lärstrategi är mer önskvärd inom högre utbildning än en ytinriktad lärstrategi. Men det gäller som sagt det beror på vilken typ av kunskap, hur man mäter kunskapen och när man mäter den här kunskapen. Vad säger forskningen då om hur man kan få studenter att variera? Hur ser variationen ut när det gäller lärstrategier och studenter i högre utbildning?
Jo, då har det visat sig att till viss mån så beror den här variationen och viljan att variera på studenterna själva. Så individuella eller personfaktorer hos studenterna. Det tycks inte finnas någon särskild skillnad mellan könen, men däremot har äldre studenter en tendens att i högre grad än yngre studenter välja en djupinriktad lärstrategi. Studenter som känner stress har också en tendens att välja en djupinriktad lärstrategi. Det finns också andra faktorer som är knutna till studentgruppen som påverkar. Till exempel vilken syn man har på kunskap, om det är en dualistisk syn eller en mer relativ syn på kunskap. Alltså faktorer som ligger hos själva studenterna. Något som också visat sig spegla förmågan att kunna variera lärstrategier hos studenter är att de tenderar att den typen av lärstrategier som man har använt sig av tidigare tenderar man att vilja anmäla sig av igen, helt enkelt. Vad som mer tycks spela roll, det är det som händer i undervisningssituationen. Det tycks spela roll, det finns forskning som pekar på att det tycks spela roll om examinationen är en salsexamen eller en hemexamen. Där en hemexamen tenderar att driva upp den djupinriktade lärstrategin. Det finns exempel och tendenser som tyder på att en mer studentaktiv miljö driver på djupinriktat lärande. Det finns vissa sådana tendenser. Men de är inte generella och det finns ingenting. Det är inte så klart att bara för att man byter examinationsform så blir studenterna mer djupinriktade. Det finns inga sådana enkla samband. Det som tycks förklara variation i lärstrategier, det är studenter och studenternas förväntningar på och tro, uppfattningar om, föreställningar om den lärmiljön som de finns i. Och det tycks vara här som vi måste lägga vår kraft för att få studenter att ändra sina lärstrategier eller byta lärstrategier på olika sätt. Och då tycks det vara så att studenter som upplever hög kvalitet i utbildningen, som upplever att lärarna är engagerade och stöttade, att man examinationsformerna är adekvata och relevanta, att arbetsmiljön och tempot är lagom, för att använda ett svenskt ord, inte för stressande och pressande. De studenterna tenderar att kunna drivas mot ett mer djupinriktat lärande. Men alla studenter är inte lika benägna att byta lärstrategier. Och alla lärstrategier är inte lika enkla att påverka. Det finns mycket forskning som tyder på att det är mycket lättare att manipulera lärmiljön på olika sätt, få studenter att använda mer ytinriktad lärstrategi än det är att få studenter att använda en mer djupinriktad lärstrategi. Och det här har man tidvis försökt förklara genom att säga att det finns en annan dimension i det här med lärstrategier, vad man kallar för en strategiskt inriktad lärstrategi. Att studenter är olika angelägna om att prestera
i en viss arbetsmiljö. Och de är också olika duktiga på att organisera och strukturera sin tid och sina studier. En del studenter är väldigt inriktade på att klara sig bra och ha en hög akademisk prestation. Inriktar sig mycket på och är duktiga på att läsa de koder som finns inom utbildningen. Hur tentan till exempel är uppbyggd och hur man ska svara på de här frågorna på ett lämpligt sätt för att uppnå de här höga betygen. De kallar man för strateger. I en av mina studier som jag gjorde i avhandlingen, för jag är alltså intresserad av hur jag som lärare kan påverka studenter när det gäller deras lärstrategier. I en av mina studier så intervjuade jag studenter. Jag intervjuade dem vid två olika tillfällen precis innan deras första tenta. Det här var studenter i psykologi. Och jag intervjuade dem ett halvår senare när de hade gått den här första terminen. Och jag frågade studenterna och bad dem beskriva vad det var som fick dem att ändra sitt sätt. Eller att få dem att, vad som fick dem att ta sig an sina studier på ett visst sätt. Så ska jag säga. Och jag valde då att intervjua studenter som använde väldigt olika lärstrategier. Och sen så när jag analyserade det här materialet så försökte jag plocka fram vad det är som är gemensamt för de här studenternas sätt att resonera kring vad det är som får dem att ta sig an sina studier på olika sätt. Och då visade det sig att de här studenterna så att säga förhandlade sig fram sina lärstrategier genom att titta på olika aspekter i deras lärmiljö. Dels tittade de på tidigare studieerfarenheter. Så här har jag gjort tidigare. Den här lärmiljön, antingen i kontrast med det jag gjort tidigare eller liknar det jag gjort tidigare. Det här har funkat tidigare, det här har inte funkat tidigare. Alla den här typen av beslut bestämmer om hur man tar sig an sina studier. Har jag provat det här tidigare, det har visat sig funka bra, då fortsätter jag med det helt enkelt. Man har också, de här studenterna plockade också upp kursrekommendationer som en del utav den här, i det här resonemanget kring varför jag tar mig an mina studier på olika sätt. Läraren eller kursledaren eller kurshandledningen säger ju att jag ska läsa det här till exempel. Det här var också med i den här förhandlingen. Sen kunde man komma fram till att ja, det gör jag därför att, eller nej, det gör jag inte därför att. Men det fanns med som en aspekt. Upplevt lärande fanns också med som en aspekt. Jag känner ju, nu har jag gjort det på det här viset som det står i kursstudiehandledningen som lärarna säger till mig att göra och som jag har gjort kanske tidigare till och med mina egna studieerfarenheter. Men jag upplever ju att jag kan ju ingenting. Jag lär mig ju ingenting. Då gav det upphov till en ambition att förändra till exempel lärandet. Eller jag upplever ju faktiskt att jag lär mig någonting om jag gör det här. Jag kan ju svara på de här frågorna. Då är det en bekräftan som gör att man stannar kvar i den här typen av lärstrategi. Examinationskrav fanns också med såklart. Vad behöver man kunna på tentan för någonting? Vad behöver man inte kunna på tentan? Och tid och kraft som man lade ner på studerande. Om jag jobbar på det här sättet som de säger åt mig att jag ska göra eller instruktionerna är, så tar det här otroligt mycket tid. Det hjälper inte om jag sitter uppe dag och natt. Jag kommer ändå inte hinna läsa de här 1000 sidorna som jag ska läsa. Det är mycket mer effektivt att jag gör på något annat sätt. Och studenterna pratade om hur de vägde de här olika referenspunkterna mot varandra för att komma fram till en bra strategi. Och jag tänkte faktiskt läsa upp hur en av de här studenterna
förklarade anledningen till hur den här studenten bytte strategi. För den här studenten berättade i den andra intervjun att hon faktiskt hade bytt strategi under den här terminen hon eller han läste psykologi. Och hen valde då att istället för att läsa kursboken som man hade gjort tidigare fokusera på PowerPoint-presentationerna. Och då frågar jag, vad var anledningen till att du bytte strategi? Och studenten svarar, det kändes inte nödvändigt att läsa hela boken helt enkelt. Och det fanns ändå sammanfattat på föreläsningarna, det som fanns i boken. Så det kändes inte nödvändigt att läsa hela boken. Man hinner inte läsa hela boken heller. Dessutom hinner man inte plugga in det om man ska läsa boken en gång. Så det känns bättre att jag läser föreläsningarna, det är alltså PowerPoint-presentationerna, istället. Och läser om dem. Gör olika punkter istället. Det är inte så här att man måste skriva särskilt mycket om det på tentan heller. Så det är inte så himla viktigt att läsa hela boken. Jag fick ju bättre betyg också. Så det var inte bara jag som inbillade mig. Så här kan alltså förhandlingen se ut mellan de här olika referenspunkterna hos en student. Och det här kallade studenterna, flera studenter plockade upp det här i intervjuerna, och det här kallade man för att plugga effektivt. Att hitta ett sätt att plugga effektivt. Då gör jag så här, jag plockar över dem där. Eller vi kan ta den här. Med hjälp av att förstå studenters lärstrategier och studentperspektivet när det gäller att ta sig an sina studier, så är min syn alltså att man kan genom att titta på det här och förstå studenternas perspektiv, också förstå hur jag genom att organisera min undervisningspraktik på ett visst sätt kan få studenternas kunskaper, deras kunskapsnivå där de står idag, att närma sig de lärandemål, de specifika lärandemål som vi har. Och det kan vara för en hel utbildning, eller det kan vara för en delkurs, eller det kan vara för ett moment på en delkurs, eller ner till ett enskilt seminarium till exempel på den här delkursen. Och jag skulle vilja säga att om vi i den här kontexten utav högre utbildning säger att vi vill försöka få studenter att anta en mer djupinriktad lärstrategi. Vilket inte alltid som sagt behöver vara fallet. Det beror på lite vad vi vill att de ska lära sig. Men om vi säger att i huvudsak så är det här som vi är ute efter. Om man då ska sammanfatta forskningen som finns kring lärstrategier, så skulle jag säga att det är några stycken punkter som vi ska jobba särskilt hårt mot. Och alla de här har att göra med studenternas upplevelse utav lärmiljön. Egentligen alltså inte den faktiska lärmiljön, utan hur studenterna upplever att det här är. Om vi kan få studenterna att uppleva att det är hög kvalitet i den här utbildningen som de går, så kommer de också att vilja använda djupinriktad lärstrategi mer. Och med kvalitet i undervisningen måste man naturligtvis diskutera vad det är för någonting. I ett lärstrategiskt perspektiv så tycks det vara så att det är viktigt att ha tydliga lärandemål. Så att studenterna ser vart de ska någonstans. Vad är det vi ska kunna när vi går den här kursen eller den här utbildningen? Vad är det för mål? Hur ser lärandemålen ut? Det tycks vara också komma tillbaka i olika sammanhang att det är viktigt att studenterna, att man kan stimulera en djupinriktad lärstrategi genom att ge studenterna någon typ av valmöjlighet. Att studenterna uppfattar att examinationsformerna är adekvata.
Att de är lämpliga utifrån den typ av kunskap som man har satt upp i de här kunskapsmålen. Och kanske också utifrån en professionell praktik och den professionella praktiken man förväntar sig. Och att examinationerna är framåtsyftande, mer formativa. Att man utifrån sin examination kan lära sig någonting om vad man ska lära sig i nästa steg. Att arbetsbelastningen inte blir för tung så att man upplever att man inte hinner inte förstå det här. Jag måste bara försöka memorera. Och det tycks också vara viktigt att på något vis studenternas egna inre motivation får driva det här lärandet. Och jag tänkte bara avslutningsvis göra en liten spaning. Illustrera lärande med ett pussel eller någon slags mosaik. Kanske inte så originellt, men det är den bästa metaforen som jag kan eller har kunnat hitta hittills i alla fall. Och det jag tycker mig se nu, inte minst på den här konferensen, de teman som kommer upp på den här konferensen, där Flipped Classroom är ett av de här temana, det är att vi, när vi pratar om utbildning och pedagogisk utveckling, så pratar vi inte bara om att vi ska lägga liksom ramarna till det här pusslet, ramarna när det gäller liksom vilka mål vi är ute efter, de förutsättningarna, rumsliga förutsättningarna vi har att göra bra undervisning, hur jag ska lägga upp ett speciellt föreläsningspass för att studenterna ska förstå de här svåra begreppen eller sammanhangen, eller hur vi ska göra ett seminarium. Utan vi tycker man ser en tendens att vi bryr oss mer och mer om hur de här bitarna i mitten på det här lärandepusslet ska se ut också. Alltså vi börjar intressera oss för vad som händer mellan föreläsningarna eller mellan seminarierna. Det här arbetet som har liksom varit lite osynligt förut. Och det är där vi nu börjar lägga ner mer krut på. Hur kan vi hjälpa studenterna i de situationerna? Så inte bara när jag gör föreläsningen, utan hur kan jag hjälpa studenterna tills nästa gång vi ses eller nästa gång de har tillgång till en lärare. Så att vi ser, jag skulle vilja säga att det finns en tendens att försöka se hela kursen och hela kurspaketet i ett. Och den här tendensen blir starkare och starkare. Och det är ju också, skulle jag vilja säga, då, ett steg framåt om man tittar på det här med lärande ur ett lärstrategiskt perspektiv också. Så, då avslutar jag. Tack.